Hej och välkomna till Fabulosis. Fabulosis är ett bloggprojekt som vill få dig att skapa bilder och göra bildberättelser och att skriva tillsammans med oss. Du skapar först bilden. Bilden blir sedan en inspiration för någon annan som skriver berättelsen till den. Vi vill gärna samarbeta med andra elever som vill skapa bilder och berättelser. Vi tycker att det är roligt om Fabulous blir fullt med bilder och berättelser. Som barn i olika åldrar och från olika skolor skapat. Vill du vara med?